Hallå där! Idag har vi äran att få besöka VM-golf i Norrköping. Idag ska William Monier, jag tror det uttalas så, få hjälpa mig att drilla lite järnslag. Det lär bli en skräckupplevelse. Jag vet att jag troligen inte har en jättebra uppställning och så vidare. Och bollträffen är nog lite sisådär. Det börjar bli kallt, men vi pratar vidare när vi är inomhus sen. Ha det gött! Hej, mitt namn är William Monier och jag är golftränare på VM Golf här ute på Ingelsta Golf Academy. Och ja, vi är nu inne i våran nya studio. Här är vi står egentligen just nu, så var det gräs i oktober och sen så gick det väldigt snabbt under hösten och sen så, ja, nu är vi i en inredd ny studio som är superhäftig och lite av en dröm för oss golftränare. Jag driver ju VM Golf tillsammans med min brorsa Wesley Monier, som kallas även Våfflan i många medier. Så att vi har den här studion tillsammans och har lite mer nya möjligheter. Jag har jobbat som golftränare började ju som junior ute på Bråvikens golfklubb och växte upp där som junior, elitspelare, proffs. Vi var proffs 2013 tror jag det var. Och sen gick jag tränarstudentutbildningen 2015 och sen så tyckte jag fast det här var nog roligt och valde att gå min högre tränarutbildning 2016-2019 var jag examinerad där och då blev jag headpro på Bråvikens golfklubb och var där i 4 års tid och nu är jag headpro tillsammans med Wesley här på Ingelsta Golf Academy då. Så att det känns jättekul och jag ska ta en liten tour runt hur det ser ut. Så att då har vi nya TaylorMade-grejerna, så vi har en liten TaylorMade-yta och sen har vi, titta här nu, så Cobra och sen har vi en av ägarna till anläggningen. Så kom vi in här, vilken jävla timing. Så att, och så har vi en liten verkstad då, som Wesley ansvarar för. När vi kan göra alla typer av reparationer och så. Inomhus, möjlighet att stå inomhus och köra. Och så vi har 2 stycken slagplatser. En här och en där, så att det är lite min yta borta vid TaylorMade eftersom jag är TaylorMade-ambassadör och Wesley är Cobra-ambassadör, så att det blir lite mer Cobra-hörna, men de jobbar tillsammans ändå så att det funkar bra. Så vi kör lite vinterträning så att vi är väl upp till 4-6 i grupperna och kör inomhus här, så att har vi lite olika stationer, lite fys, lite puttning och lite slag och så har vi då 2 stycken sådana här foresight quads som vår lilla maskin heter. Ser ut sådär. Det är 4 kameror. Varje kamera tar 10 000 bilder i sekunden. Så att 2 stycken capture själva bollen och 2 stycken fångar klubban. Och det ger oss väldigt, väldigt precis information. Så att vi kan se. Hur lång är den, jag? Oj! På Tinder är den 70 men i verkligheten är den 68,5. Ja, jag trodde jag var 1,70 men det var en tjej som påpekade att jag inte var det. För hon var till 1,70, hon var lite längre än mig. Attans. Ja. 5'6" då, kan du annars säga. Ja. Det låter lite häftigt också. Ja, det låter helt klart. Vi ska skriva in nu då, det är kroppens, hur lång kroppen är och sen har jag en liten chart ungefär hur bred då själva höftbenen är. För det är appen som jag använder då, det är en AI-app då som kommer helt enkelt ta videofilmer jag tar på dig och sen trolla om dem till 3D-filmer då. Jaha. Så vi får lite mätvärden på hur kroppen rör sig. Ja, vad häftigt. Ja. Vi kommer få lite mätvärden mot hur mycket, men i vilken riktning och så en torspelare rör sig. Ja. Och det blir väldigt intressant och förmodligen mer lättförståeligt att veta. Men jag flyttar mig så här mycket medan en duktig spelare gör så här mycket. Ja, det är ju riktigt. Det beror på vad man vill liksom få ut av sig. Är det någon som vill slå längre och sen så vrider de inte upp, då är det ganska tydligt. Du vrider bara upp 70 grader medan en elitspelare kanske vrider upp liksom 90 grader i kroppen. Så det måste finnas en rörlighet också i den delen såklart. Spännande. Det här kommer bli jäkligt spännande för er tittare också som kollar.
För jag tror det blir många så här aha-upplevelser från er också, inte bara från mig. Jag kör en tumme upp då. Jag har ju någon tumme upp-tics har jag ju sett. Alltså, du hör på också många bilder har jag mycket tumme. Ja, precis. Det är alltid bra att göra en tumme upp. Ja. Vad har du i handikapp nu? Jag har 11. 11. Vad har du för liksom idrottsbakgrund? Vad har du? Ja, det är väl främst fotboll jag har spelat. Sådär. Men det är några kilo sen som jag brukar säga. Och har du liksom dragit på dina skador? Via golfen har jag fått någon sträckning så här som har varit borta 3 veckor typ. Och lite förslitningar i handleden hade jag problem med förra året, slutet av säsongen. Ja, det kan det lätt bli liksom. Ja. Men inga andra så här brott eller annat. Nej. Och om vi går in på hjärnslagen. Ja. Vad upplever du är den vanliga missen liksom? Så den vanliga missen är ju höger eller vänster generellt. Alltså att jag inte kan kontrollera bollbanan. Speciellt från semiruffen. Så trycker jag dem gärna höger, men det kan även tryckas vänster liksom. Sen är det väl bollträffen som är det generella problemet då. Helt enkelt. Ja, och ojämnt liksom. Allt från att man tar i marken eller tunn träff. Och allt från till att jag kunde lära mig att roa i hela augusti och sen funkar det inte i oktober. Nej. Den nivån så att säga. Det är väldigt upp och ner. Är det. Och där tänker jag då att lite, har vi inte en bra bollträff och en klubba som kanske ibland då bottnar på rätt ställe, då kan även riktningen bli liksom problem. Så att jag vill ju säkerställa först liksom en bollträff lite. Absolut. Då ser jag lite priordning att en vanlig miss är det ju en ojämn bollträff. Ja, det skulle jag vilja säga. Ofta då upplever du liksom som en rak höger och en rak vänster egentligen, eller är det mer att den skruvar åt något håll? Ja, men sen jag börjar roa i augusti så kan jag hooka ju gärna då med de missarna då. Men annars är de ganska raka att de sticker liksom. Och då går rakt, eller om de hookar, startar den rakt eller startar den höger, startar den vänster? Alltså när jag hookar då kommer ju hooken ganska tidigt liksom. Då startar och sen sticker den ju direkt liksom. När jag droar startar den ändå rätt rakt och sen börjar den ju komma inåt då, så att säga. Och när du råkar trycka den vänster är det... Då är det mer rakt. Ja. Så. Men som sagt väldigt varierande. Liksom. Ja, men både höger och vänster fattar vi. Och sen är det sagt att en ojämn träff då. Ja. Hur mycket golf är det ranchen någon gång i veckan att man åker ut? Ja, men det är det. Absolut. Eller så kör vi på vinterhålen då i Finspång. Ja, just det. Så att så spel är det varje helg i alla fall. Ja. Då är det 1 till 2 gånger i egentligen veckan då, som du spelar i alla fall då. Ja. Och att du åker ut kanske någon gång i ranchen då. Ja, absolut. Jobbar någon rörlighet eller något sånt? Nej, inget alltså. Tanken är att börja komma igång med det också, men just nu är det inget sånt. Ja, men det kan ju vara liksom... Vi jobbar ju mycket med det när man sitter i vinterträning nu. Ja. Då är det ju... Tar man de som vi har som kör lite längre sessioner, som vi kallar small group då. De är 4 pers i grupperna och så har de 2 tränare med i Västerå. Ja. Då har vi en slagstation och en slagstation till, så det är liksom 2 kan säga privatlektioner i det passen man kör. Just det. Putstation, sen så kör en person då, eller varje person kör en kvart, 20 minuter rörlig träning varje vecka. För att bygga upp rutinerna i att man måste göra det. För att kunna svinga klubban bättre. För att göra bättre teknikgrejer och de delarna. Så det kan ju göra en stor skillnad faktiskt. Ja. Att få in och få rätt grejer mot golf då. Just det. Ja, just det. Så nu ska vi hoppa in i lite screening. Ja, okej. Så du ställer fram, tänker att du står lite i golfhållning liksom. Ja. Och så sätter du händerna mot varandra. Bra. Och lite under den bara. Bra. Då skulle jag vilja att du är ganska stilla i axlarna. Ja. Och sen så tänker jag att du bara svingar dina armar upp. Ja. Bakåt. Ja. Bra. Ja, tillbaka en till. Så börjar jag från bara där. Och sen stilla i det här partiet. Ja. Låt din vänsterarm få böja ihop sig när du svingar upp bakåt nu. Ja. Låt den här falla efter liksom. Jag brukar kalla det som att ha lite blueprint på dig. Okej. Försöka se, men det här är vad din kropp säger. Ja. Och sen får vi se vad svingen säger. Just det. Häftigt. Spännande. Den är samma läge ungefär. Ja. Nu ska du faktiskt bara ta vänster hand ifrån. Så vi gör de här testerna där vi försöker hitta biomekaniskt vad som
du är helt enkelt starkare i när du Så rör dig. så jag vill egentligen komma så då, eller, med andra ord, eller? Om jag förstår. Hänger ni med på den? Det här var intressant. Så din arm vill absolut röra sig mer i den riktningen igenom. Just det. Vilket skulle ju leda till att man svingar lite mer om man skulle tänka sig, om man pratar i termer, utifrån och in att klubban vill absolut kanske röra sig mer i den riktningen. Sen går det att göra olika justeringar beroende på hur kroppen fortsätter nu och se ut av, så beror det på var klubban vill komma in då. Ja. Och hur vi kanske behöver göra justeringar. Spännande att se sen hur jag verkligen gör med klubban. Ja, exakt. Det har jag inte en aning om. Nej, det får vi titta lite på. Nu ska du ta och sätta den här mot dina lår. Klubban håller du så här. Därför sa vi ska klippa dig. Okej, så du greppar klubban, sätter händerna sist bredvid låren liksom. Precis så. Ja. Och därifrån så skulle jag vilja att du helt enkelt håller klubban mot låren och så ska du twista upp som är en baksving då. Så så. Där, precis. En gång till. Sidan så, och så gör du samma sak. Ja. Så det är helt enkelt. Rotationsprofil på dig så att när du höll klubban här, då blir det kanske lite mer influerat av vad du tror kanske du ska göra en golfsving. Nu när du bara fick stå och twista här så ser din själva pivot, som man skulle kalla det för på engelska, och själva kroppsrörelsen, den ser ganska centrerad ut så att det känns inte som kroppen vill flytta sig så mycket i sidled. Är det bra eller dåligt? Nej, bara att det är du. Det är ingen kropp som är dålig liksom, utan det är bara att vi måste veta vad vi gör skillnader för den då. Nu ska vi mäta din rörlighet här. Spännande. Så att nu ska du bara ställa dig raklång. Där är jag, bra. Och sen så tar vi vänster arm ut från kroppen i 90 grader här. Så perfekt. Så att du bara sträcker på dig. Så, och sen så tänker jag att det är lite så att du ska spänna magen och sen ska du få rotera armen bakåt i den riktningen. Så. Ja, tillbaka. Ja. Du ska mäta din armlängd snart. Den är ju tuffare än. Ja, den är tuffare. Och den är kort. Så. Återstår att se. Ja. Men rörligheten går ju att göra träning på. Så att vill man kunna liksom flacka klubban och göra de sakerna bättre, då ska man ju kunna jobba med rörligheten. Men det kan absolut många hemma ställa sig som sagt, ta fram en spegel, räta på sig, spänna magen lite och se hur långt bak. Och här stoppar ju din där någonstans då. Oj, herregud. Ja, så att när den kommer till 90 då ska man säga att det inte får en så stor påverkan på liksom svingen ner mot boll. Nu ska vi mäta lite längre då. Så att börja med att sträcka armen ut sidan. Ja. Och sen sätter du upp fötterna där. Och vi även det med doj så är det 72. 1,72 i kroppslängd och 1,74 armlängd. Där är det inte någon jättediff ändå. Så kroppslängd med skor mäter vi alltid. För att förhållandet mellan kropp och armar är ju med golfskor på då. Som det sker, du springer inte bara fota då. Sen har vi lite förhållande mellan armarna. Du har ju en underarm och en överarm. Och där ska vi se skillnaden mellan dem. Så tar din vänstersida, knyter du näven, höjer armen. Så, ska vi se. Här har vi axeln. Det 8 skulle jag säga att vi har den på. Ja. — 35. Så här har vi absolut en. Ja, men det är 3. Det är ju lite mer en tum skillnad mellan. Så du har en kortare underarm. Just det. Det är gött, för då fick vi en flackande faktor. Och vad jag menar en flackande faktor är att jag tittar på värdena vi får. Och ser, du hade ju här, det här är en brantare. Där kommer få klubban komma in brantare. Just det. Lite din greppprofil vill komma in brantare. Nu hade du en kort underarm, där kommer kunna flacka klubban. Så vi fick liksom en minus på minussidan då. Vilket gör att svingen neutraliseras lite. Så att det var ju gött då. För skulle jag haft en typ aslång underarm nu, då är det väldigt tufft att inte ha någonting annat än en fade slice i vägen då. Just det.
Så att den grejen kan ändå få klubban ner lite bättre in i boll då, skulle jag Ja, säga. men det var ju bra. Ja, det skulle jag nog säga. Ja. Absolut. Så att där är skillnaden där då, som ni kanske förstod då. Längre underarm som man mäter förhållandet här emellan. Om man en lång underarm, då kommer också klubban tendera till att liksom vara här ute längre ut om den här delen är längre. Just det. Medan är den här delen kortare och den här är längre, då är det lättare för klubban att komma ner flackare. Typ Garcia eller något så här som får också mycket sånt då. Det ser ni, det är golflivet ni ska kolla på om ni vill ha korrekt info. Exakt. Så sista testen, då kommer du sätta in din klubba i den här lilla... Yes. Ja. Tittar jag lite på... Ja. Tendens till att den öppnar sig lite. Ja, det stämmer från... Ja, tror jag. så att, och den andra testen här är egentligen hur mycket då du, när du roterar på naturligt, ja, hur vill klubban röra sig då? Finito med lite tester. Ja. Så att nu sätter vi på lite reflektorer på klubban. Det är egentligen mellan de här liksom allting kommer ritas ut sen helt enkelt förstå att det är en area här liksom som rör sig. Ja. Och sen tittar den på hur den rör sig. Otroligt spännande. Och glöm såklart inte att prenumerera, klicka på notifikationsknappen och likea videon. Fler likes så blir det fler videos.